pour toi. Rayon du soleil, pilier de la famille, espoir de l'humanité. Toi, femme, sois fière de toi. Hommage à toi, mère de l'humanité. Vi är Kulturhus Gribel här på Nordstan. Vi har haft ett program idag med diverse artister. Bland annat med Honjo som är en av våra samverksföreningar. Och en annan film för fred. Vi vill förmedla lite grann att vi vill göra ett alternativ kulturhus för Göteborg. Och vi vill göra det tillsammans med andra föreningar. Så det blir liksom att en föreningssamverkan med staden. Samtidigt så är vi tillsammans med Kulturhus Fiber tillsammans med Fibers marknad. Och Fibers marknad är också en av Göteborgs största platser där som folk kommer och besöker. Vi har runt omkring 5-10 000 människor under en helg. Så vi har möjligheten att kunna göra aktiviteter också under de dagarna. Just nu är det så här att vi har haft olika programpunkter. Vi har utställningar på kaféet. Och sen har vi haft en utopisk cirkus som har varit hos oss. På lördagar så är det Honjo och föreningen som har musiken med deras DJ-grupper. Så ja, det är allt vi gör. Vi håller på att starta ett café också. Caféet handlar om lite grann av de här tankarna med socialföretagande. Och vad socialföretagande innebär det är att man driver kaféet som ett kooperativ, alltså flera stycken äger kaféet. Och människor som har svårt att komma in i arbetsmarknaden erbjuder vi platser då. Som sagt, Erel, har du varit ute länge och tillhör du de här, till exempel att du har en funktionsnedsättning eller har du en, ligger du på fas 3 så har du möjligheten att komma till oss. Jag vill gärna tacka ABF idag och Utveckling och Ros, Honjoföreningen. Och så har vi Film för Fred idag också som har samverkat för det här stora arrangemanget. Och vi är väldigt glada för alla som har kommit och det har varit en full rulle hela dagen. Så, tack för mig! Mm.